Slutad, svaret är ja. Och vi övergår till näringsutskottets betänkande 13, handelspolitik. Och här går ordet först till Ann-Charlotte Hammar Jonsson, Moderaterna. Tack för det, fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 1 från Moderaterna. Och självklart så står vi bakom alla våra övriga reservationer. Varuexporten i Sverige uppgick 2018 till 1 442 miljarder kronor. Europa och främst EU är den största marknaden för svenska exportvaror. Vi exporterar mest till Tyskland, därefter Norge, Finland, Danmark och USA. Att det nu sker en avmattning i ekonomin är ett faktum. Osäkerheten kring vart den globala konjunkturen är på väg är påtaglig. Tillväxten i världshandeln för 2018 var relativt svag och de handelskonflikter som pågår gör att osäkerheten tilltar inför framtiden. Det som sker är ingen svensk eller europeisk företeelse utan den är global. Den är global till sin natur så på vis att värdekedjor hänger samman och de förändras när förändringar sker. Vi står inför ett antal utmaningar såsom avmattning i konjunkturen, protektionism och annalkande handelskrig eventuellt. Protektionismen är ett av de största hoten mot en väl fungerande världshandel och svensk export. Tillväxten i Sverige hotas om marknaderna slits och handelspartners drar sig tillbaka från yttre konkurrens. Sedan 11 år tillbaka har protektionismen i världen ökat och Sverige behöver vara drivande i att frihandel upprätthålls och stärker banden globalt över världen. Inom EU är det oerhört viktigt att Sverige är en tydlig spelare för att marknader för tjänstesektorn utvecklas och breddas och dessutom utvecklas ökad rörlighet inom flera sektorer med digitala tjänster och varor. Parallellt med den diskussionen trappas handelskonflikterna upp och under maj månad har vi kunnat följa hur handelskonflikten mellan USA och Kina har ökat med tullar på kinesiska exportvaror till värde av 200 miljarder dollar. Och den höjningen av tullarna har blivit från 10-25%. På Twitter, vilket verkar vara den amerikanska presidentens favoritkommunikationsverktyg, meddelade Donald Trump att den 10 juni kommer USA att införa 5% tullavgifter på alla varor som kommer in från Mexiko. Och så ska ske till dess att illegal immigration upphör till landet. Även inom EU finns det osäkerheter som bidrar till ett svårare läge. Inte minst då genom att alla frågetecken gällande Brexit som nu har en ny deadline i höst. Theresa May har lämnat in sin avskedsansökan och lämnar sin post som premiärminister nu på fredag den 7 juni. Tyskland står inför ett skifte med Merkel. Vi har gula västarna i Frankrike och osäkerhet i Italien. Lämnar Storbritannien unionen utan ett nytt avtal kan vi räkna med att få kännbara konsekvenser för svensk ekonomi eftersom Storbritannien är en viktig handelspart för svenska företag och vårt land. Relationen mellan EU och Storbritannien efter utträdet måste ambitionen vara att få till stånd mesta möjliga frihandelsvillkor med Storbritannien, vilket vore av godo både för unionen och för oss i synnerhet. Begränsade handelshinder såsom tullar, kvoter och standardiseringar måste i största möjliga mån undvikas. I ett läge med mer avmattning och nedgång i konjunkturen kommer inte bara protektionism utan även osäkerhetsfaktorer kring att länder kan få svårt att klara ryckighet och plötsliga förändringar på grund av offentliga skuldsättningar på många håll i världen. Det påverkar betalningsmöjligheter och investeringar. Handelsavtalen blir också mer bilaterala. Det är en rak konsekvens av att Doha-avtal inte blivit verklighet. Då några dominerande handelsnationer använder handel som geopolitisk åtgärd för sina syften. Därför är det då också i bistra världens positivism att det också sker goda saker. EU har ju skrivit ett handelsavtal med Japan och det trädde i kraft i februari i år. Det är en signal om öppenhet och avtalet är det största frihandelsavtalet någonsin som kommer att skapa möjligheter för jobb och tillväxt framåt. Världen behöver fler sådana avtal. Moderaterna ser fram emot att det kommer och kommer på plats. Fru talman, Sverige påverkas av såväl både exportberoende men även av import. Den svenska basindustrin svarar för en betydande del av den svenska varuexporten. I vårt land är det ett antal företag som är kopplade till industrin som påverkas av dess upp- och nedgångar. Och med dem även små och medelstora företag som har underleverantörer eller själva säljer produkter och tjänster internationellt och nationellt.
Inom bilindustrin finns företag som kan nämnas som SKF, Atlas Copco och Haldex. Inom råvaruproducenterna till råvarupriserna har pikat och vänt ner, vilket påverkar företag som LKAB och Boliden, som är två företag i branschen som går på den globala marknaden. Sverige behöver vara på tårna, och regeringen i synnerhet, och fortsätta vara en spelare som ligger långt fram i utveckling för att vi ska kunna fortsätta vara en exportnation bland de främsta. Vi hör näringslivet säga att det råder mördande konkurrens. De lever med mindre och mindre marginaler, där köpare ställer högre och högre krav. Tillgångsgarantier och stora investeringar som behöver göras i klimatspår och en stor förutsägbarhet påverkar industrin. Fru talman! Tillgång till effektiv ren energi och rena teknologi är på sikt avgörande nyckelfaktorer för världens hållbara utveckling. Svensk ren teknologi håller hög klass och har potential att nå internationellt ledande framgång. Moderaterna ser att koldioxidfri el medför stora möjligheter för Sverige. Men det krävs investeringar, och det är oerhört viktigt att industrin har rätt förutsättningar för att kunna satsa och bygga vidare med innovation och tekniksprång. Då kan det bidra till klimatmålens uppfyllelse samtidigt som det möjliggör nya jobb och exportmöjligheter för industrin. Därför bör regeringen också vara på tårna för att Sverige ska vara ett land där man kan lita på att elen finns för 24/7 utan avbrott, och att det också går att öka densamma i den takt som nu beskrivs i behov av termen ny elförsörjning större än vår nuvarande användning. Det är också oerhört viktigt att inte rycka undan mattan med tvära kast. Sverige har genom historien varit banbrytande och har skapat vårt välstånd. Vi kan fortsätta göra det på såväl gamla marknader som inom nya branscher med robotisering, artificiell intelligens och digitalisering. Ett annat område där Sverige skulle kunna leverera är FNs upphandlingar. Som en referens, även om den är några år på nacken, är att FN 2014 upphandlade varor och tjänster för 150 miljarder kronor, och där endast Sverige hade 0,16% av den summan. Om Sverige skulle ligga på för att få dessa upphandlingar skulle bygga funktion. Om man köper på funktion så skulle Sverige kunna vinna betydande framgångar. Handelskamrar har dessutom genom åren byggt kompetens- och resurscenter för svenska företag som vill introducera och börja sälja till FN. Genom att upphandla exportrådgivningstjänster skulle svenska företag få erfarenheter som skulle kunna leda till att de vinner de här upphandlingarna och kan göra god nytta i FN-spåret. Fru talman! Moderaterna vill också att Sverige ska verka för att det gröna frihandelsavtal Environment Goods Agreement blir så omfattande som möjligt. Att tullar på klimatsmarta varor måste sänkas eller helt tas bort. Moderaterna vill också framhålla vikten av att se välfärdstjänster som en exportstrategi. Tjänstehandeln står för omkring en fjärdedel av Sveriges totala handel. Valfrihetsreformer i Sverige har skapat nyfikenhet och efterfrågan i andra länder, inte minst Tyskland, och som är en viktig del av tjänsteexporten. För det krävs det att välfärdsföretagen kan använda hemmamarknader som referenser vid upphandlingar. Regeringen borde stimulera såväl export av välfärdstjänster som att lyfta de verksamheter och det innehåll som skapar mervärde i landet. Tyvärr så har inte den rödgröna regeringen förbigått att se tjänster som en avgörande konkurrensfördel i exportstrategin. Och det är beklagligt. En annan bransch som är på framväxt av turism och näringslivet, besöksnäring. Där kan man inte undgå att fundera på vad den rödgröna regeringen egentligen vill med sin dubbelhet. Det ska vara flygskatt å ena sidan, samtidigt ska det byggas landningsbanor med den andra. Och vi har också gårdsförsäljning med vin som skulle kunna bli verklighet om man inte drar ut på tiden. Fru talman, vi kan konstatera att tullar minskar handeln och ger negativa effekter på den ekonomiska utvecklingen. Så gör även politisk osäkerhet. Världsekonomin brottas just nu med både problem och det är viktigt att regeringen ger rätt förutsättningar för att Sverige ska vara ett attraktivt land för industriföretag samt små och medelstora företag. Tack. Tack så mycket. Och därmed ajournerar vi kammaren några få. Och då för anförande på näringsutskottets betänkande 13, handelspolitik, är det Tobias Andersson, SD:s tur till anförande. Varsågod.
Fru talman. Vi har nu inlett debatten rörande näringsutskottets betänkande 13, handelspolitik. Och jag vill inleda mitt anförande med att yrka bifall till reservation 2 från Sverigedemokraterna som berör vissa frågor om internationell handel. Som bekant är Sverigedemokraterna ett handelsvänligt parti som upprepade gånger motionerat i riksdagen om vikten av att Sverige verkar för en öppen och fri handel samt motverkar protektionism. Vår breda handelspolitik syntes inte minst i valet till Europaparlamentet som alldeles nyss ägde rum. Vi gick till val på en valplattform som betonade allt från värdet av att EU får ytterligare frihandelsavtal på plats till behovet av en reformation av världshandelsorganisationen och det objektiva mervärdet i att motverka icke-tarifära handelshinder av olika slag. Fru talman, vi inser helt enkelt att en välfungerande handel är direkt avgörande för en exportberoende nation som Sverige. Exporten utgör en så stor del av vår ekonomi att värdet av exporten av våra varor och tjänster motsvarar nästan till hälften av Sveriges totala BNP, hela 47%. Siffror som vore svåra att uppnå om det inte vore för den stora roll som EU:s inre marknad spelat för våra handelsförutsättningar. Tack vare den inre marknaden har vi gemensamt kunnat avskaffa tarifära handelshinder och aktivt verkat för minimeringen av de icke-tarifära handelshinderna inom unionen. Och arbetet mot handelshinder tillsammans med det kontinuerliga arbetet att skapa synergieffekter har resulterat i att den inre marknaden utvecklats och skapat tillväxt och välstånd. Nu pratar jag eventuellt i lite allt för generella termer, fru talman, för det är ju ingen hemlighet att just den svenska tillväxten sett till BNP per capita har varit nästan till helt obefintlig i närtid. Det kan vi nog dock inte skylla den inre marknaden för, utan där handlar det snarare om den tillväxtfientliga politik som förts här i Sverige. Oaktat ska vi självklart slå vakt om den inre marknadens förträffligheter. Samtidigt måste vi dock motsätta oss de federalistiska drömmarna om en gemensam bankunion med gemensam insättningsgaranti och en enda stor valutazon över hela unionen. Oaktat, här ligger enligt mig ingen motsättning, fru talman. Man blir varken protektionist eller handelsfientlig bara för att man inte vill outsourca sin penningpolitik eller se ett EU som lägger sig i svensk lönesättning och pension. Att påstå så är direkt intellektuellt ohederligt om ni frågar mig. Utöver EUs inre marknad påverkas självklart Sveriges handelsförutsättningar av de frihandelsavtal som EU förhandlar fram och våra vägnar. Sverigedemokraterna står bakom EUs exklusiva befogenhet att stifta frihandelsavtal och förstår den tyngd det utgör att sätta sig vid förhandlingsbordet med den gemensamma marknaden av 28, snart 27 stater. Vi hoppas därför att den kommande kommissionen prioriterar det arbetet samtidigt som vi på hemmaplan alltid kommer att verka för att svenska intressen och våra komparativa fördelar bejakas av den svenska regeringen i kommande förhandlingar. Detta för att generera den största möjliga nyttan för svenska företag och i förlängningen den svenska ekonomin i dess helhet. Från Sverigedemokraternas sida ser vi därmed djupt positivt på att kommissionen nu fått grönt ljus att på nytt inleda handelsförhandlingar med USA. Sverige tjänar sannerligen inte på ett upptrappat globalt handelskrig, varpå det är direkt avgörande att sitta vid förhandlingsbordet med USA, både för oss och för andra. Inte minst i en tid av spänningar mellan USA och Kina som en konsekvens av att USA faktiskt vågar tala klarspråk om den handelspolitik Kina bedriver och intressena bakom densamma. Strax efter USA, på listan över Sveriges främsta handelspartners, återfinns Storbritannien, precis över Kina. 2018 uppgick vår varuexport till Storbritannien till ett värde av hela 81,8 miljarder svenska kronor. Framtiden för vår handelsrelation med Storbritannien är dock oviss.
Från vår sida är det en självklarhet att respektera viljan hos det brittiska folket att stå upp för den folkomröstning som ägt rum och säkerställa leveransen av det utträde man fått mandat av folket att genomföra. Oaktat hur diverse EU-federalister ställer sig i frågan. Vi kan fortsätta hoppas på ett ordnat utträde som skapar både hållbara och långsiktiga spelregler för Sveriges och EUs handelsrelationer med Storbritannien. Men det vore nog just att leva på hoppet. På bara ett par veckors tid lyckades Nigel Farages Brexitparti att fullständigt omkullkasta den politiska spelplanen i Storbritannien och kom att bli det i särklass största partiet i valet till Europaparlamentet med sina hela 31,6%. Vilket genererar nästan 50% fler ledamöter än vad Sverige har totalt. Det tål att tänkas på, fru talman. Men min poäng med detta, fru talman, är att mycket tyder på ett Brexit utan avtal. Om så skulle bli fallet kan EU agera på två olika sätt. Antingen genom att ta formen av ett hämndlystet ex som gör sitt yttersta för att distansiera sig från och straffa Storbritannien. Inte minst för att statuera exempel in i framtiden. Eller så agerar man i linje med vad Sverigedemokraterna förespråkar genom att omgående göra sitt yttersta för att etablera en välfungerande handelsrelation med Storbritannien. Det ligger i vårt handelspolitiska intresse och allt annat vore både småsint och direkt skadligt för den svenska ekonomin. Sverige behöver handeln och handeln behöver politiker som skapar goda förutsättningar genom att stärka den svenska konkurrenskraften, genom att slå vakt om våra sektorer och branscher på den internationella arenan samt enträget verkar för en fri och rättvis handel globalt. Fru talman, Sverigedemokraterna utgörs av just sådana politiker. Tack så mycket. Tack så mycket. Och då går ordet till Per Sköldberg, Centerpartiet, för anförande. Fru talman, det här är mitt första anförande i den här kammaren. Jag ska be att få framföra det under 6 minuter. Centerpartiet står givetvis bakom våra reservationer i betänkandet, men för tids vinnings skull yrkar jag bifall till reservation 11. Jag besökte Lagans plåtprodukter nyligen. De är experter på att pressa och konstruera plåt. Det kan tyckas enkelt, men det är de facto en avancerad verksamhet. Bland annat levererar de detaljer till helt nya bilmodeller. Det visar att detta företag i Ljungby kommun lyckas med det som ingen i Kina eller något annat land klarar av, att pressa en given plåtdetalj i ett enda stycke. Lagans plåtprodukter är ett av alla dessa små och medelstora företag i Sverige som är extremt beroende av den globala marknaden för sin lönsamhet och därmed som jobbskapare i Sverige. Skogen och annan basindustri är fundament för vårt välståndsbyggande där värdet på skogen idag uppgår till omkring en femtedel av Sveriges BNP. Årligen levererar 10% av värdena från landets varuexport. Var femte investerad krona i svensk industri kommer från skogsindustrin och som har potential att växa med nya förädlade produkter. Företag lever inte isolerade utan är ihopkopplade i avancerade näringskedjor som leder till produkter och tjänster som på ett sätt gör Sverige till en ledande handelsnation. Handelspolitiken kan tyckas vara när man läser offentliga handlingar rätt abstrakt. Men allt kokar ner till att skapa goda betingelser för företag och dess anställda. Därför måste vi hela tiden reflektera över vilka konsekvenser dessa internationella processer som handelsavtal och förhandlingar får för till exempel Lagans plåtprodukter i Lagan, Ljungby, Småland, Sverige och Europa. Fru talman, jag vill framhålla att Centerpartiet har en positiv syn på EU-samarbetet och vi ser ett globalt EU som tar ansvar och arbetar tillsammans för gränsöverskridande frågor såsom frihandel, mänskliga rättigheter, demokrati, migration och säkerhet. Svenska företag och konsumenter är tillsammans med resten av EU en av världens mest attraktiva marknader. Det ger möjlighet för EU att förhandla fram avancerade handelsavtal med en mängd länder och regioner i världen.
För Sverige som ett relativt litet exportberoende land är EU:s handelspolitik avgörande. Därför behövs fler och ambitiösa avtal som förutom att ta bort tullar, tariffer, harmonisera standarder och skydda investeringar. En stor del av det som produceras i Sverige går på export och bidrar därmed till mycket till landets ekonomi. Det är både en utmaning och möjlighet för till exempel svensk livsmedelsproduktion. Den svenska kvaliteten och det goda svenska djurskyddet har spridits över världen. Sverige och EU ska inte göra avkall på höga krav inom områden som miljö, livsmedel, antibiotika, djurhållning, hälsa och konsumentskydd när handelsavtal tecknas. Handel och hållbarhet hänger enligt mitt synsätt intimt samman. När svenska exportkrediter används och det offentliga hjälper till med exportrelaterade åtgärder är det en självklarhet att värna miljön och hållbarheten. Satsningar i fossila projekt måste upphöra och mer grön teknik lyftas fram. Fru talman, EU är världens största integrerade marknad. Den ökade rörligheten för varor och tjänster, människor och kapital som EU möjliggjort har bidragit till tillväxt och jobbskapande, inte minst i Sverige. EU och dess medlemsländer står dock inför stora utmaningar. En förnyelse av medlemsländernas ekonomi där till exempel arbetsmarknadsreformer och minskad byråkrati är nödvändigt för att stärka konkurrenskraften. I denna förnyelseprocess krävs mer av det som en gång gjorde medlemsländerna framgångsrika. Handel och öppenhet. Centerpartiet anser att det behövs vidtas åtgärder för att öppna den inre marknaden ytterligare. Särskilt gäller det att inrätta en digital inre marknad med stark nätneutralitet som ytterst handlar om att i en digital tidsålder minska transaktionskostnader, förbättra handel och sammanhållning. Vi vill framhålla att en väl fungerande inre marknad i EU har stor betydelse när det gäller att öka möjligheter för att utöva sin konsumentmakt. Det är en medel för att exempelvis minska utsläppet av växthusgaser och bidra till nödvändiga omställningar av transportsektorn. Åtgärder för att underlätta och möjliggöra konsumentens val, exempelvis att synliggöra olika typer av bränslens hållbarhetsegenskaper och att EU ställer rättvisande livscykelkrav på både fossila och förnybara bränslen samt att bränslets ursprungsmärks vid pumpen. Förslag i den riktningen har Centerpartiet framhållit i flera andra sammanhang. När det gäller handel med vissa produkter på EUs inre marknad vill vi här framhålla att en energideklaration på personbilar vid nybilsförsäljning bör inrättas. Detta skulle enligt vår mening bidra till fler medvetna val vid bensinstationen och hos bilförsäljaren. Det är så att det finns en stor potential i hela landet för att öka handeln men även locka investeringar och skickliga medarbetare till oss. Det här hänger ihop. Av betänkandet framgår att det pågår arbete för att stärka kompetensförsörjningen genom att rikta fokus på medarbetare från andra länder. Här nämns olika statliga myndigheter, till exempel Migrationsverk, Business Sweden och svenska kommuner. Jag saknar en central aktör i den här diskussionen utifrån de handlingar som vi har fått. Det svenska högskolesystemet. Universiteten har studenter som genom utbytesprogram studerar här, slår rot och mycket väl kan tänka sig en civil karriär i Sverige. Tyvärr har jag i mina tidigare roller träffat på allt för många begåvade människor som ser möjligheter men möts av ett byråkratiberg där det enda de vill är egentligen att göra rätt för sig, skapa värden för sig och sin familj och de företag de jobbar på. Hela detta område måste förenklas av både mänskliga och ekonomiska skäl. Fru talman, det är helt centralt att vi arbetar vidare för öppenhet och tilltro till internationella regelverk och förmåga och tillit till frihandel och att det ger ömsesidig vinning. I en värld där det uppenbarligen finns krafter som vill gå mot slutenhet vill jag att vi går mot öppenhet, tydliga, transparenta regelverk. Det vinner svenska företag på och det vinner våra handelspartner var helst i världen de befinner sig. Fru talman, tack för ordet. Tack så mycket. Och på anförandet har Ann-Charlotte Hammar Jonsson begärt replik. Men vi spar den repliken till förmån för ajournering nu för gruppmötet och återupptar sammanträdet klockan 18. Och vi kastar oss raskt in i pågående debatt med näringsutskottets betänkande 13, handelspolitik. Och vi står inför replikskifte mellan Ann-Charlotte Hammar Johansson och Per Sköldberg. Och Ann-Charlotte Hammar Johansson, Moderaterna, börjar. Varsågod. Tack för det, fru talman, och till Per Sköldberg. Så var det så att jag begärde ordet med anledning av att du började ditt anförande med det lilla företaget Lagans Plåt i Ljungby. Och det finns ju mycket små och medelstora företag som spelar stor roll för handeln. Och de är ju en bricka i ett större läggande som gör bra nytta för Sverige. I det så ingår ju också det här levande landsbygden att bo och leva och verka på
platser utanför storstaden. Och då är det så att besöksnäringen utgör en stor del av det hela. Och med den så kommer ju då också den del som då är försäljning av vin på gårdar. Och det är ju så att den 2 maj förra året så kom det tillkännagivande till regeringen att man ska verka för en ny alkohollagstiftning som innebär att Systembolagets monopol kan värnas samtidigt som det är möjligt att bedriva gårdsförsäljning i Sverige. Och då är det ju så att Centerpartiet har ju då skrivit ihop sig med regeringen om att man ska ta tag i det här ärendet så att det kan bli verklighet. Och ministerns svar är det hela är att det ska man då börja med en utredning nästa år. Och min fråga är då, kommer Centern att skriva fram en målsättning för att kunna genomföra den här gårdsförsäljningen? Och är det också så att Centern kommer att se till att utredningen sker skyndsamt och inte hamnar i malpåse framåt? Tack så mycket. Per Sköldberg, Centerpartiet. Varsågod. Tack Ann-Charlotte för den frågan. Den är angelägen för många av oss, fru talman. Gårdsförsäljningen, den har ju vi arbetat med och drivit på under ganska många år. Jag har inga andra ambitioner än att skyndsamt få fram ett underlag. Sen finns det ju komplexiteter i detta kring Systembolaget och hotet mot monopolet och så vidare. Men för Centerpartiets del är det som så att få fram den här gårdsförsäljningen så att vi kan åstadkomma och lyckas med det som faktiskt kan vara en del av en god landsbygdsutveckling. Tack så mycket. Ann-Charlotte Hammar Johansson, Moderaterna. Tack för det. Dryckesföretagen de omges av 5 500 arbeten och de har också underleverantörer och serviceverksamhet. Så när de tittar på hela den här delen så kan det vara så att ett jobb det kan generera 10. Och det känns väldigt angeläget om att efter så lång tid och ändå ett antal år som har gått att få det på plats. Och jag vill också säga att det finns ju en stor då misstro eller om man ska säga uttrycka det. Eller finns i alla fall inte en tydlig tillit till att det här kommer att hända. Utan det blir upp till bevis nu och jag kommer att följa den här frågan noggrant. Och hoppas på att Centern gör sitt jobb med regeringen och jag ska ligga på också. Tack. Tack så mycket. Per Sköldberg, Centerpartiet. Tack. Tack fru talman. Ja, nej, och det ligger i mitt intresse också att arbeta och se till så att det kommer fram ett bra underlag för att åstadkomma detta. Därför att de facto är det som så att det skulle stimulera, inte minst i de områdena där jag finns. Jag har varit på Öland och sett vingårdar och så vidare. Att man faktiskt skapar leverantörskedjor och system här som kan stimulera till både den lokala försäljningen. För jag har sett flera exempel på konstigheter. Men också till att man på gården, på ort och ställe kan köpa den dryck som man faktiskt ser framför ögonen. Så att jag har inga invändningar eller problem. Men däremot så inser jag utan att jag har arbetat med frågan att det kan ibland ta lite tid för att få ordning på alla detaljerna för att det ska vara hållbart långsiktigt också. Tack så mycket. Och då var det replikskiftet avslutat. Och nu går vi till talarlistan och där har Lorena Delgado Varas, Vänstern, ordet. Tack fru talman. Jag vill börja med att yrka bifall till reservation 7. Vi har en komplex situation i världen idag. Vi ser att klimatförändringarna blir mer och mer påtagliga. Vi ser en ökning av morden på miljö- och urfolksaktivister. Som tysta diktaturer där man utför val som vanligt men i det tysta så mördas det. Vi ser också hur odemokratiska krafter stärks och det kan ibland verka dystert. Sverige är beroende av handel. Mycket av det vi använder dagligen skulle inte finnas här eller kunna produceras här om det inte vore för handeln. Många av våra företag är beroende av att både importera och exportera. Många av dem har globala värdekedjor. Och de globala värdekedjorna har stor inverkan på såväl tillväxt som sysselsättning, både här och i andra länder.
Det är positivt att företagen ska genomföra konsekvensanalyser, så kallade due diligence, för att förhindra negativa konsekvenser i den handlingsplan som finns för företagande och mänskliga rättigheter. Men tyvärr så saknar de bindande regelverk eller tydliga mekanismer för ansvarsutkrävande. Något som lett till kritik från flera organisationer som jobbar med mänskliga rättigheter. Exemplen är många, både från livsmedelshandeln, gruvindustrin, klädindustrin, så vittnas det om löner under existensminimum, barnarbete, exponering av föroreningar som leder till sjukdomar, förgiftat vatten och jord. Förra veckan till exempel kunde vi läsa om en av Indiens största läkemedelsproducenter som tvingade arbetare att lämna facket och till och med attackerade dem. Ett företag som samarbetar bland annat med Novo Nordisk som har huvudkontor i Danmark och kontor här i Sverige och är medlem i de forskande läkemedelsföretagens organisation, LIF. Eller H&M som lovade att bättra sig men som egentligen inte gjort något för att öka textilarbetarnas löner eller kräva att bomullsproducenterna i Kina inte ska använda tvångsarbetare. När frågan angående tvångsarbetarna ställs till H&M blir svaret: vi arbetar på samma vis med leverantörer på alla marknader för att garantera att de alla skriver under vår hållbarhetsförpliktelser och följer nationella lagar. Vi använder oss av due diligence för att identifiera och adressera risker relaterade till tvångsarbete. Saker hör ihop. Både exploateringen och jagandet av priser, men också konkurrensen mellan företag som respekterar mänskliga rättigheter hela vägen och företag som gör sin profit genom att bryta mot mänskliga rättigheter. Här måste vi kunna prestera bättre genom att revidera handlingsplanen och bindande avtal för multinationella företag. Därför menar jag att vi bör ställa oss bakom motionerna 723 och 757. Sverige bedriver ett omfattande handels- och investeringsfrämjande arbete som regleras på nationell nivå. Granskningar som Amnesty och Diakonia har gjort visar på stora brister när det gäller insyn i Exportkreditnämnden. Samtidigt som de med stora summor stöder investeringar och handel med diktaturer. Även här ser vi idag bevis på att det inte fungerar. Många av oss ställer oss väldigt kritiska till Exportkreditnämndens garanti som säkerhetsställde investering i gasanläggning i Arktis, där urfolket drabbas hårt och metangas riskerar att släppas ut. Även om regeringen i regleringsbrevet har lagt till skrivningar om att Exportkreditnämnden ska säkerhetsställa att verksamheter bedrivs i enlighet med OECDs riktlinjer för multinationella företag samt FNs principer om företag och mänskliga rättigheter, finns det mycket kvar att göra för att dessa skrivningar också ska synas i praktiken. Därför har Vänsterpartiet lagt en motion där vi vill lyfta det här, och det är motion 757, men väljer att inte tillstyrka den vid detta tillfälle. Däremot kommer vi att ställa en interpellationsfråga till regeringen angående detta. Tack. Tack så mycket, och på anförandet har Tobias Andersson, Sverigedemokraterna, begärt replik. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. I den gångna valrörelsen till Europaparlamentet hade jag i egenskap av att vara kandidat förmånen att gång på gång debattera mot kollegor till ledamot Delgado Varas. Gång på gång blev jag då också orolig över den nästan till fientliga inställningen det tycktes ha till tillväxt och till handel. I den valplattformen som Vänsterpartiet gick till val på uttryckte man bland annat, och jag citerar, fru talman: EU:s nuvarande handelspolitik skapar klyftor och ökar orättvisor. Vi vill att en större andel av EU:s budget istället ska gå till en biståndspolitik som bygger på solidaritet och jämlikhet. Slutcitat.
För det första instämmer jag inte i bilden av att handel ökar orättvisor. Tvärtom är det självklart en förutsättning för många länder och inte minst utvecklingsländer att ha en fungerande handel med omvärlden. Det är så vi skapar incitamenten och förutsättningarna för dessa stater att ta sig upp ur fattigdom, skapa tillväxt och välstånd och därmed stärka levnadsvillkoren i landet. För det andra vänder jag mig emot att Vänsterpartiet önskar fokusera på bistånd framför handel och dessutom då öka biståndsbudgeten på EU-nivå. Fru talman, efter EU-parlamentets votering den 27 mars i år föreslås en ökning av biståndsanslaget till nästkommande långtidsbudget för EU. Ett totalt anslag om närmare 100 miljarder euro. 100 miljarder euro är, om du frågar mig, en alldeles för stor biståndsbudget som på intet sätt borde öka. Men ledamot Delgado Varas får gärna beskriva dels hur EUs handelspolitik skapar klyftor och orättvisor samt ifall runt 1000 miljarder svenska kronor i bistånd från EU inte är tillräckligt i nästa långtidsbudget. Tack. Tack så mycket. Lorena Delgado Varas, varsågod. Ja, tack fru talman. Jag kommer inte att ge mig in i budgetfrågor så, men däremot så kan jag säga att det finns problem som vi måste beakta gällande de handelsavtal som EU för med andra länder. Jag har träffat både arbetare från livsmedelsindustrin i Ecuador, jordbrukare från Ecuador som har förlorat sin inkomstkälla. Och som har lett till stor fattigdom bland urfolksbefolkningen till exempel genom att ingå i ett avtal med EU där en del av produkterna faktiskt är mer tillgängliga än jordbrukarnas egna produkter i deras länder. Sen har vi ju och jag kan ge flera exempel kring handelsavtal där principiellt urfolksbefolkningen och småbrukarna hamnar väldigt illa till genom de här handelsavtalen. Det är klart att vi ska ha handelsavtal, men då tror jag faktiskt att vägen framåt för att stötta de här länderna är att dels att man ska ha en någorlunda jämlik approach till handelsavtalen. Det har man inte idag. EU är en stor maktapparat jämfört med de länderna som man sluter avtal med. Men också så måste man faktiskt göra en rättvisebedömning kring de länderna och hur man kan stärka till exempel kvinnors rättigheter, urfolksrättigheter, miljöfrågorna. Om vi verkligen ska använda handelsavtalen som ett verktyg för att stärka andra länder utanför EU. Och vi också ska kunna ta del av den handeln som de faktiskt erbjuder. Tack så mycket. Tobias Andersson, varsågod. Tack för ordet, fru talman. Och vi är självklart eniga i att man rimligtvis borde ställa tydliga krav på den tredje land som vi knyter bilaterala frihandelsavtal med att verka för ytterligare demokratisering, för jämställdhetsarbete, klimatarbete och så vidare. Det är ju fullt rimligt att vi ställer sådana krav, inte minst i en situation där tredje land generellt tjänar mycket mer på frihandelsavtalen än vad EU gör, för att de inte är lika utvecklade som vi är och dessutom är vi en större ekonomi. Men en förutsättning för att kunna få det på plats, det är ju att man faktiskt röstar för frihandelsavtalen när de kommer på bordet i EU-parlamentet. Men det har ju Vänsterpartiet konsekvent valt att avstå från att göra. Man har ju inte alls velat få frihandelsavtal på plats som faktiskt hade kunnat generera det som ledamot Delgado Varos nu efterfrågar, alltså ökad demokratisering, mer jämställdhetsarbete och klimatarbete. En förutsättning för att ställa de kraven är att ha avtal på plats, och det har Vänsterpartiet försökt att motarbeta. Men min fråga någonstans den kvarstår, att är det då rimligt att ge uttryck för, som Vänsterpartiet gjorde i sin valplattform till valet nu, att vi borde fokusera mer på biståndet, öka den budgetposten? Räcker det inte med att dessa då 93 miljarder euro som föreslås, det är ungefär 140 miljarder svenska kronor varje år under den här sjuårsperioden. Är inte 140 miljarder svenska kronor tillräckligt att EU spenderar i bistånd varje år? Samt
Om ledamot Delgado Varas skulle kunna styrka något frihandelsavtal som rent konkret hade ökat klyftorna och skapat mer orättvisor istället för att faktiskt skapa tillväxt, få folk ut ur fattigdom och skapa bättre levnadsvillkor så som frihandel är menat att göra och så som generellt blir de praktiska konsekvenserna av just frihandel. Finns det något frihandelsavtal som på det stora hela har försämrat situationen för de medborgare som det berör? Det vore väldigt intressant att höra, fru talman. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Ja, i det stora hela, om vi ska titta på faktiska siffror, så gynnar frihandelsavtalen säkert många länder. Men tittar man lite närmare, och det bjuder jag in dig att faktiskt göra, möt med de organisationer som jobbar med mänskliga rättigheter, med urfolk och så vidare i andra länder, så ska du se att det finns stora grupper i de samhällena som inte tar del av det som handeln faktiskt medgör. Och i många fall så förlorar man faktiskt på det. Man stärker vissa industrier, till exempel gruvindustrin. Man stärker stora livsmedelsproducenter. Och i det så förstör man faktiskt de marker som urfolket har. Man förstör vattendrag i olika länder. Så det finns stora problem med de handelsavtal som sätts på plats idag. Och jag är säker på att Sverigedemokraterna aldrig kommer rösta på någonting som de inte ser är tillräckligt bra utfört. Vi ser ju stora problem med de handelsavtal som läggs idag. För att dels så är det oftast de stora företagen som är väldigt inblandade i att ta fram de här handelsavtalen. Fackföreningar, urfolksorganisationer och så vidare är inte med i lika stor utsträckning när man tar fram de här handelsavtalen. Så då undrar jag, är ni villiga att rösta på saker som ni inte tycker är tillräckligt bra? Tack så mycket. Och då vill jag påminna talarna att vi pratar genom talmannen här. Och därmed var det replikskiftet avslutat. Och vi går tillbaka till talarlistan och Camilla Brodin, Kristdemokraterna, får anförande. Fru talman, jag vill börja med att yrka bifall till reservation nummer 18 i det här betänkandet om handelspolitiken. Jag skulle vilja fokusera på de frågor som rör handel, investeringsfrämjande, exportrådgivning och export av välfärdstjänster. När det gäller det statliga stödet för exportfrämjande anser vi kristdemokrater att ett samordnat statligt stöd för internationalisering bör utvecklas för regionerna. Vi menar att staten behöver ta ett övergripande ansvar och på ett bättre sätt samordna det statliga stödet från myndigheter, bolag och råd, som till exempel Business Sweden. Ett nationellt samordning skulle kunna säkerställa att de nationella projektmedlen för arbetsmarknadsinsatser eller företagsfrämjande insatser inte motverkar varandra. Jag kan vidare konstatera att utformningen av exportcenter utgår från den aktuella regionens förutsättningar, vilket betyder att det kan se lite olika ut i olika regioner. Det övergripande målet är att företag får kontakt med rätt person i rätt organisation med sin fråga inom 24 timmar och att skapa en dörr in för företag. Nu har Riksrevisionen precis kommit med sin granskningsrapport av de regionala exportcentrumen som är en del av Sveriges exportstrategi. Den pekar bland annat på att företagarorganisationer inte fått möjlighet att lämna synpunkter. Tillväxtverket har inte skapat förutsättningar för utvärdering och där redovisningen inte motsvarar riksdagens förväntningar. Här behöver regeringen verkligen titta vidare på hur dessa exportcentrum bäst stöttar svenska företag. Till ytterligare hjälp för exportstrategin har den tidigare regeringen skapat Team Sweden som består av 19 myndigheter och organisationer och där Business Sweden har fått medel för att koncentrera sig på de största affärerna. Detta vill vi kristdemokrater inte ska få motverka att fler små och medelstora företag kan få hjälp att växa och utvecklas.
Och precis som Riksrevisionen pekar på och som nu också riktar en stark uppmaning till regeringen att tydliggöra sambandet med andra åtgärder i exportstrategin, så som just Team Sweden, i synnerhet då det bakomliggande motivet till inrättandet av regionala exportcentrum var just små och medelstora företags möjligheter att hitta rätt i främjandesystemet. Fru talman, det är också slående hur regeringen ignorerar välfärdstjänsterna som en potentiell exportframgång. Svenska aktörer inom välfärdstjänster håller internationellt sett hög klass och är på många sätt banbrytande. Ny medicinsk teknologi, innovationer och behandlingsmetoder kan bidra till positiv hälsoutveckling globalt, samtidigt som det ger sysselsättning, skatteintäkter och underlag för att göra nya medicinska framgångar i svenska företag. Alla affärer börjar lokalt och därför bör även exportrådgivningsinsatserna vara lokalt och regionalt tillgängliga. Det finns många aktörer runt om i landet som har kunskap om har denna kunskapen och en diger erfarenhet av internationell handel. Och deras kapacitet måste tas tillvara. Inte minst är regionala handelskamrar en resurs för regional exportrådgivning. Genom att öppna upp för upphandling och rådgivningstjänster ges företag med exportambitioner möjlighet att utveckla sina exportkompetenser till lokala affärer och samtidigt bidra till att etablera nätverk bland lokala aktörer som de känner ett förtroende för. För att säkerställa kvaliteten på rådgivningstjänsterna så bör en auktorisering av dessa aktörer införas. Riksdagen bör därför uppmana regeringen att utreda hur regionala och lokala exportrådgivningen ska kunna upphandlas av fristående aktörer, såsom handelskamrar och exporttjänsteföretag. Tack! Tack så mycket. Och då går ordet till Arman Teimouri, Liberalerna, för anförande. Tack, fru talman. Handel är grunden för vårt välstånd. Handeln binder samman länder och marknader världen över. Högre export gynnar företag, konsumenter och ekonomin i stort. På samma sätt påverkar även importen. Företag säljer mer och mer av sin produktion utomlands. Mätt som andel av den totala produktionen har exporten av varor och tjänster mer än fördubblats sedan 1960 globalt sett. Jag ser dock med viss oro ut över världen. Det finns en ganska betydande osäkerhet kring vart den globala konjunkturen är på väg. Tillväxten i världshandeln var relativt svag under 2018 och de handelskonflikter som pågår adderar osäkerheten inför framtiden. Vi börjar se tendenser till handelskrig när Kina och USA och andra stormakter börjar växla upp tonläget och agera därefter. Ljusglimtar finns självklart och där har vi EU som liberala krafter fortsätter att arbeta för fler frihandelsavtal. Kanada och Japan är två viktiga exempel. Sverige ska vara en stark röst för frihandel, i första hand genom globala avtal men också genom regionala överenskommelser. Globalisering genom handel leder till bättre hushållning med resurser och snabbare teknikspridning. Frihandeln är grunden för vårt välstånd i Sverige. Den ökade konkurrensen utifrån har sparat upp våra företag och gjort dem framgångsrika utan att vi byggt upp handelsmurar. Det har nog inte undgått någon i denna kammare att Sverige är ett väldigt exportberoende land. Ungefär 47% av BNP motsvarar varor och tjänster som vi exporterar. Den globala handeln innebär dock också att svenska företag hela tiden måste hålla sig konkurrenskraftiga. Det innebär framförallt att vi måste ha en politik som möjliggör och utvecklar handeln. Varje dag går människor från extrem fattigdom till trygghet. Världen har aldrig haft en sån liten andel fattiga som idag. Och det är mycket tack vare globaliseringen. Ökad handel har stärkt både vår egen och andra länders ekonomi, utveckling och välstånd. Sverige är beroende av den europeiska marknaden. Det är avgörande för oss att EU-samarbetet och euron fungerar bra. Den inre marknaden ska utvecklas och reformtakten ska vara hög. Sverige ska driva på för att skapa en gemensam digital inre marknad och där digitala tjänster och e-handel blir lättare över nationsgränserna. Tjänstesektorn i stort är en del som vi måste också utveckla mest. De fyra friheterna, fri rörlighet för människor, varor, kapital och tjänster är grunden för EU och den inre marknaden. Den inre marknaden är en framgångssaga.
Gemensamma värderingar om demokrati och mänskliga rättigheter fungerar som ett sammanhållande kit som få länder trots allt är beredda att ge upp. Samtidigt kan mycket göras för att den inre marknaden ska bidra till fler jobb, ökad tillväxt och vässad konkurrenskraft. Sverige ska vara drivande i att riva hinder för handel inom EU. Under senaste tiden har kraven på nationella särlösningar inom EU ökat, vilket riskerar att försvåra för gränsfri handel. Detta måste Sverige tydligt motsätta sig. EU ska aktivt motverka all ny protektionism, även sådant som inte är traditionella hinder, såsom nationella subventioner, lokaliseringskrav, diskriminering och offentliga upphandlingar. För en fungerande gemensam inre marknad kan det inte bara vara handel med varor som effektiviseras och prioriteras. Den digitala inre marknaden måste fortsätta att utvecklas och gemensamma regler måste tas fram som stöder innovation, delningsekonomi och e-handel. Regelverk och krångel som i många medlemsländer hindrar gränsöverskridande tjänstehandeln bör undanröjas. Fru talman, jag slutar där jag började. Handeln är grunden för vårt välstånd. Handeln binder samman länder och marknader världen över. Sverige ska även fortsättningsvis vara en stark röst för frihandel. Vi står givetvis bakom våra två reservationer, men för tids vinnande yrkar jag bifall endast till reservation 12. Tack. Tack så mycket, och då går ordet till Åsa Eriksson, Socialdemokraterna, för anförande. Tack, fru talman. Först vill jag börja med att välkomna ledamoten Per Sjödberg till debatten. Det var roligt, vi andra har debatterat handelspolitik några gånger förut, men det var kul att ha dig med här. Svensk handel är en grundbult i vår ekonomi. Det skapar tillväxt, sysselsättning och ökat välstånd. Redan idag så sysselsätter exportindustrin 1,4 miljoner svenskar. Att det här med handel, internationell handel, är väldigt viktigt, det är vi rörande överens om, partierna i den här kammaren. Så, vad är det då som utmärker Socialdemokraternas handelspolitik? Fru talman, vi har fantastiska företag i vårt land, stora som små. De står sig väldigt väl i den internationella konkurrensen, både när det gäller kvalitet, hållbarhet och innovation. Och det kan vi tacka den breda kostnadsfria utbildningssystemet för som vi har i Sverige, som gör att kompetensnivån i företagen överlag är hög. Vi kan fortbilda oss hela livet och vi kan konkurrera med kunskap, inte med låga löner. Det är en viktig del i socialdemokratisk näringspolitik. För andra så har vi vårt robusta trygghetssystem att tacka för att det är så många som vågar pröva sina vingar, vågar byta jobb, vågar starta eget, vågar fortbilda sig. De två grundbultarna i den svenska välfärden ska vi inte glömma när vi pratar handel och när vi pratar framgångsrikt företagande. Vi socialdemokrater är varma anhängare av frihandel. Frihandeln kan, rätt använt, vara ett starkt välståndsskapande kraft. Vi vet att handel bidrar till fattigdomsbekämpning. Att värna principen om frihandel är därför både ett globalt och ett svenskt intresse. Den fria handeln ska också vara en rättvis handel. Fru talman, för oss socialdemokrater är det alltid viktigt när vi pratar handel och framförallt frihandelsavtal som förhandlas av EU att det sker med schyssta villkor. Den svenska regeringen poängterar att ILOs huvudkonventioner ska ratificeras av de ingående länderna. Senast nu var det Japan. Det är viktigt för oss. Schyssta villkor för arbetarna. En annan viktig del är hållbarhet. Vi socialdemokrater anser att de länder som vi tecknar handelsavtal med i EU när det gäller i alla fall djupa och breda handelsavtal, de ska också leva upp till åtagandena i Parisavtalet. Det är viktigt. Vi socialdemokrater är väldigt stolta över CETA-avtalet och vi har också sagt att alla framtida breda handelsavtal ska vara CETA plus, det vill säga minst så progressiva som CETA-avtalet är och gärna ännu bättre.
En annan sak som är viktig för oss är förutsägbarhet, tydliga världsomspännande regler så att alla vet vad som gäller när vi handlar. Och därför så gör Sverige tillsammans med några andra nu en insats för att ta lead i att reformera WTO så att vi får en fungerande världshandelsorganisation. Det behöver alla. Vi bidrar också i arbetet att få till en permanent investerardomstol så att samtliga företag som investerar vet vad som gäller och vart man kan vända sig om man anser sig förfördelad. Som ledamoten från Vänsterpartiet tidigare tog upp i ett replikskifte så är det också så att konkurrens kostar. Några riskerar att slås ut. Det är en del i vårt system och en av baksidorna med frihandel. Och då är det otroligt viktigt att man, som i Sverige, har robusta trygghetssystem där människor får chans att ställa om, höja sin kompetens, få ett annat jobb. Och under tiden så ska vi ha ett bra trygghetssystem som tar hand om människor innan man har fått fotfäste på arbetsmarknaden igen. Vi måste kombinera frihandel med starka trygghetssystem. Det är en framgångssaga för Sverige. Det sista som jag vill ta upp när det gäller vår syn på handelsavtalen, det är att de ska ingås med tanke på jämlikhet och jämställdhet. Vi vet att handelns fördelar idag kommer män mer till del än kvinnor och det är inte acceptabelt. Så därför så har den svenska regeringen hållningen i förhandlingarna i EU att vi måste se till att handelns fördelar ska komma kvinnor till del till lika stor ska komma kvinnor till del i lika stor utsträckning som till män. Och när vi ändå pratar om jämlikhet och rättvis handel så vill jag också ta upp till exempel det vi kan göra i EU med Everything But Arms som vi har Kambodja till exempel som EU har då givit möjlighet till handel utan tullar så länge det inte handlar om vapen. Men där man har dragit tillbaka den möjligheten när Kambodja nu så tydligt bryter mot mänskliga rättigheter till exempel. Det är ett sätt att använda handeln som påverkansarbete till en mer rättvis värld. Fru talman, företag som växer och utvecklas är en förutsättning för att kunna öka sysselsättningen ytterligare och för att kunna gå vidare och stärka vår gemensamma välfärd. Därför är jag glad över att vara ledamot i ett parlament där de allra flesta ser frihandelns fördelar. Och jag är stolt över att tillhöra ett parti som i regeringsställning faktiskt gör verklighet av de ambitioner som vi har om en fri och rättvis och hållbar handel. Avslutningsvis, fru talman, så yrkar jag bifall till betänkandet och avslag på samtliga reservationer. Tack! Tack så mycket. Och då går ordet till Lorenz Tovatt, Miljöpartiet, för anförande. Tack, fru talman. Jag vill också hälsa Per naturligtvis välkommen till debatten. Jag är övertygad om att vi löser dagens och framtidens stora utmaningar med internationellt samarbete. Här är handel mellan länder en helt central del. Och jag tror att mer handel medför generellt fler investeringar, naturligtvis stärkt konkurrenskraft och bättre levnadsstandard för fler. Tekniköverföring mellan länder som är en del av detta är också nyckeln för att möta klimatförändringarna och klara klimatmålen. Vi gröna vill att Sverige ska betraktas som ett föredöme i världen. Både vad gäller mänskliga rättigheter, jämställdhet och fredagsarbete. Men också naturligtvis vad gäller innovationskraft, hållbart företagande och grön omställning. Många av de här sakerna är självklara utgångspunkter i det januariavtal som vi slutit tillsammans med Centerpartiet och Liberalerna. Därför så fortsätter ju det arbete som regeringen redan har inlett med de här frågorna. Som ju i slutändan gör Sverige till ett attraktivt land för investerare och företagare. Politiken ska syfta till en öppen, fri och rättvis handel. Det innebär att vi ska fortsätta arbeta för progressiva internationella handelsavtal, fortsätta riva handelshinder, men samtidigt stå upp för miljö, jämställdhet, löntagarnas intressen och människors hälsa.
Och det gläder mig särskilt att hållbarhetsperspektivet just genomsyrar regeringens politik. Sverige ska inte bara ta en ledande roll i genomförandet av Agenda 2030, utan de globala målen ska också genomsyra all politik. Och handeln ska självklart bidra då också till att de här målen i agendan uppnås. En global marknad kräver ett globalt perspektiv och där vi ser till helheten och hur vår bedrivna politik påverkar andra delar av världen, både idag och i framtiden. Fokuset på hållbarhet förpliktigar. Därför behöver klimatfrågan få ännu större tyngd i handelspolitiken. I de internationella organ som Sverige verkar i ska det inte råda någon som helst tvivel om att Sveriges linje är att avtal sluts först när de garanterar klimatsmarta investeringar. Vi gröna vill gå ännu längre och säger att vi vill att överväga handelsmässiga straffåtgärder för de länder som väljer att till exempel lämna Parisavtalet eller på annat sätt försumma klimatpolitiken. Det här betyder också att den svenska exporten behöver klimatsäkras. Idag ges svenska exportkrediter till minst sagt tvivelaktiga projekt omkring i världen. Och låt mig därför vara väldigt, väldigt tydlig på en punkt, fru talman. Och det är ju naturligtvis att vi inte från Miljöpartiets sida accepterar fossila exportkrediter. Sverige kan ju inte som land gå in med garantier för export av verksamhet eller produkter som äventyrar klimatet genom stora utsläpp i andra länder. Där vill ju vi istället verka för ett förbud helt och hållet mot fossila exportkrediter. Så för att sammanfatta, fru talman, så ska Sverige fortsätta verka för en öppen, fri och rättvis handel. Men klimatet måste få en ännu tydligare roll i politiken. Multilaterala avtal ska eftersträvas och Sverige ska vara ledande vad gäller att alltid ställa höga krav på hållbarhet, jämställdhet och mänskliga rättigheter i handelspolitiken. Och med det yrkar jag då bifall till betänkandet och avslag på reservationen. Tack! Tack så mycket. Och precis i slutsekunden så önskade Lorena Delgado Varas en replik. Ja, hej Lorenz. Oj, fru talman, förlåt. jag tänkte angående det du sa, det ledamoten sa angående investeringar av fossila bränslen, där jag vi som Vänsterpartiet helt står bakom det. Men det jag tänkte fråga dig var angående hållbarhetsredovisningarna som företagen utför idag, som man väldigt gärna lyfter som en positiv utveckling. Men samtidigt så har ju kritik från Amnesty och Diakonia visat att många av de här hållbarhetsredovisningarna när det kommer till företag som arbetar i områden som inte är så säkra faktiskt är mer som en reklampelare än en faktiskt verkligt verktyg för att faktiskt möta de miljökonsekvenserna som företagen har när de bedriver verksamhet utomlands. Jag tänkte höra vad Miljöpartiet anser om det och hur man har tänkt förändra de här hållbarhetsredovisningarna och om man på något sätt har tänkt kring att faktiskt stötta förslaget om bindande avtal kring mänskliga rättigheter. Tack så mycket. Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod. Tack fru talman och tack Lorena Delgado Varas för frågeställningen. Jag delar mycket av det som Lorena Delgado Varas tar upp i sin replik. Jag tycker generellt att det finns en ganska så naiv bild från många om att handel alltid ska vara någon form av mirakelkur och att det liksom bara liksom skapas välstånd automatiskt bara för att länder handlar med varandra. Det stämmer ju till del. Det är helt uppenbart att många människor lyfts ur fattigdom varje dag på grund av handel och utbyte mellan länder, som jag inledde i mitt anförande med.
Men med det sagt så är det ju då uppenbart att många stora företag, inte minst, fuskar ju med sina redovisningar och utnyttjar ju lokal befolkning i stor utsträckning och inte minst fuskar med skatten och med sin miljöredovisning. Och jag tycker ju då att man ska se på handelspolitiken som ett sätt att kunna ställa krav, att det vill säga lyfta nivån i många länder omkring i världen genom att ställa krav när man sluter handelsavtal. Och det var lite det jag var inne på när jag nämnde vårt krav om att man ska helt enkelt straffa USA till exempel. Om USA väljer att lämna Parisavtalet, ja, men då måste det få konsekvenser handelspolitiskt genom att till exempel införa klimattullar eller vad man nu ska kalla det. Så att jag tycker generellt delar jag den bilden som Lorena Delgado Varas målar upp och tycker att man ska använda handelspolitiken med det syftet. Tack. Tack så mycket. Lorena Delgado Varas, Vänsterpartiet. Varsågod. Tack, ledamot Tovatt. Och jag ber om ursäkt, fru talman, att jag inte riktigt har kommit in i den här formella rollen. Du nämnde bland annat, eller ledamoten nämnde bland annat att handelspolitiken bör ställa krav. Och då är min fråga, hur går man vidare? För nu har man tagit ett steg mot hållbarhetsredovisningar. Det har inte varit lyckat. Många organisationer föreslår bindande avtal och förändringar i regelverken som verkligen ställer krav på företagen. Alltså våra företag, när de är utomlands i alla fall. Jag tror jag stannar där. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Lorenz Tovatt, Miljöpartiet. Varsågod. Tack, fru talman. Jag tror att vi har ungefär samma syn på detta. Jag tror, precis som Lorena Delgado Varas, att dels tänker jag att man kan ställa krav på våra företag i så stor utsträckning som möjligt. Nu är ju det där mer komplicerat än så, naturligtvis, därför att det handlar ju om den lagstiftning som finns i andra länder och vi kan inte rakt av urholka rättsstatens liksom principer bara för att vi vill väl i Sverige och andra länder inte har en skarp lagstiftning. Så det där är ju svårare och mer komplicerat än så. Men ambitionen är ju den samma naturligtvis. Och sen så, som ett komplement till det, tycker jag då, som sagt, att det är viktigt att vi fortsätter använda just handelsavtalen och de förhandlingar som Sverige deltar i olika avtal. Att där ska man ställa högre krav generellt i de här avseendena. Tack. Tack. Tack så mycket, och det var därmed slut på replikerna och inga fler talare anmäld. Är då näringsutskottets betänkande 13, handelspolitik, färdigdebatterat? Jag finner frågan.